Robert Hägg. Och här får Hägg se upp mot Hedman, som vi kallades Terminator under sin tid i Nordamerika. Men Hägg svarar upp. Och det blir den kanske största fighten den här säsongen i SHL. Han blev känd borta i Nordamerika, nummer 25 Anton Hedman, som redan utdelat 5 tacklingar idag som en slags kämpe, inblandad i mängder av slagsmål där borta. Det har inte varit lika mycket av varan här hemma. Den här går en fight mot Robert Hägg. Och det är bara att gå och byta om för dessa herrar. Ingen snack om den saken. Nej, de vet båda två vad det är som gäller. Och...